Hej på er! Välkommen tillbaka till en ny video. Och idag har jag börjat dagen med att ta fram datan, skicka lite mail och sånt. För det är väldigt många av er inte vet är att YouTube är så mycket, mycket mer än bara ett videoklipp på YouTube liksom. Det är så mycket folk som vill ha reklam, liksom sponsrat, mycket kampanjer, det är event, det är mycket frågor på mail angående min musik och liksom nätverket har lite frågor och sånt. Så det är mycket man får göra på datan liksom innan dagen börjar. Jag vill bli av med den huvudvärken så fort jag kan, så jag brukar göra det här varje morgon. Och sen då kan jag lägga all min tid på att skriva manus, göra ny musik och allt sånt där. Men idag, mina kära vänner, så är det någonting otroligt stort som kommer hända. Hoppas jag. Jag och Tarzan ska ut till ett industriområde och kolla på ett kontor. Vi ska alltså kanske ta ett gemensamt kontor tillsammans. Och det passar mig skitbra för att Tarzan bidrar med så mycket energi till mig. Och vi har fett kul tillsammans när vi jobbar. Och det går inte längre att sitta hemma liksom. Vill man ta steget och satsa på sin dröm, då får man skaffa en arbetsplats, känner jag. För att så länge jag sitter hemma så känns det inte som ett riktigt jobb. Och man blir lite lat. Man blir så här, vad fan. Jag går och kollar på en film, käkar lite chips eller spelar lite FIFA eller någonting. Så att jag tänker jag ska svara på lite mail. Sen ska jag också gå bort till posten, för jag har fått något brev från något företag som har skickat ut någon 100K-present. Tack så hemskt mycket. Så att vi ska kolla på det också. Och jag tänkte senare kontakta Tarzan och så åker vi bort och kollar på kontoret. Och sen tänkte jag också att jag kanske ska testa att spela det här Top 11 i dagens vlogg, som jag såg att Olle gjorde i sin video. Jag tyckte det såg så himla kul ut, så att vi kan köra någonting sånt. Jag vill liksom mixtra lite, göra lite något nytt liksom, lite roligt, blanda grejer i en vlogg och sånt där. Vi får se, jag får svara på lite mail. Sen går vi bort till posten och hämtar grejerna. Sådär. Då tänkte jag faktiskt att jag skulle spela lite Top 11. Och ni som tycker det är kul att jag gör såna här grejer emellan, ni får gärna tumma upp videon. Top 11 är alltså ett fotbollsspel, fast det är typ så här att man, det simuleras liksom. Du är en tränare, du är en coach. Och jag älskar ju FIFA, men det har inte blivit att jag har hunnit spela så jättemycket FIFA nu på senaste, eftersom att jag åker runt hela tiden. Och då passar det här spelet mig perfekt, för att den finns också som app. Den finns på datorn, så du kan ta med dig datorn, men du kan också ladda ner den på Android och på iPhone, på plattan, allting liksom. Och du coachar ditt egna lag och jag tycker det är skitkul. Jag spelade väldigt mycket sånt här förut när jag var yngre. Kommer inte ihåg vad det spelet hette, men det är ungefär samma sak. Så det du har där då är inne på din anläggning. Det här är liksom min klubb som ni kan se här på skärmen. På högersidan där, Friends, så kan man se också vem som har den bästa klubben helt enkelt. Och vem som har mest pengar och sånt. Du kan också gå in på fliken på sidan här. Här kan du välja att träna ditt lag liksom, så att du får starkare spelare. För jag tror att det är så här att du skapar dina egna spelare och så får du träna upp dem, göra dem starkare. Och när de får liksom högre rank så kan du också sälja dem och tjäna in en hel del cash. Och vad kan du använda de cashen till? Jo, du kan köpa nya spelare, eller så kan du gå in på din ground. Och här kan du då bygga upp din lilla stad med träningsanläggning, stadium, allt sånt där. Så det är skitnice, verkligen. Jag älskar det här spelet, det är så coolt. Sen så finns det ju transferlist här, där man kan välja och lägga ett bud på en spelare helt enkelt. Jag har 5,6 miljoner. Så att jag tänkte vi lägger ett bud så ni får se ungefär hur det går till. Okej, vilka spelare verkar mest intressant? Jag har kollat en del på den här killen. Han är 18 år gammal, nästan 5-star skill liksom. Och budet är redan uppe på 1 miljon. Så det jag gör då är att jag kommer in och trycker på bid. Så att jag la ett bud där. Det var ingen annan som har lagt ett bud förresten, så jag är först att lägga ett bud. Så att han är 18 år, nästan 5-star skill. Jag lägger ett bud på den snubben, så får vi se om vi vinner han helt enkelt. Sen kan man gå in på League här och se vem det är som leder League och sånt där. Jag ligger nummer 7, så jag har gått upp en sen senast. Så att jag ligger på 7:e plats. Så att det är bara att fortsätta kämpa sig upp mot toppen helt enkelt. Och så här ser mitt lag ut. Det är en skön 4-1-3-2 formation. Och jag har valt den formationen för att jag vill ha mer kompakt bakåt. Så att vi har en släpande CDM precis ovanför våra backar. Och så har vi tre styckna ihopsatta mittfältare som är kompakt och ska kunna göra en bra defending bakåt. Och så har vi två styckna strikers. Och du kan även döpa om dina spelare
till vad du vill. De kan heta Ronaldo, de kan heta Clueless Swede, de kan heta vad du vill. Som sagt, och sen så kan du bara träna spelarna, sälja dem, tjäna pengar på dem, fortsätta så liksom. Och så tar du mot toppen. Så där, då hittar vi motstånd här och kolla hans stjärnor. Herregud alltså, den här killen, han har lag alltså. Ja men då är vi igång, då kör vi. Ja, det där är farligt. Ah, 1-0 till honom efter 36 minuter, men alltså med tanke på alla hans skills, vad förväntar jag mig liksom? Jag hade förväntat mig att han skulle leda med betydligt mycket mer, och där kommer 2-0 bara för att vi... Vi förlorade den här matchen med 2-0, och jag är ändå glad över resultatet eftersom att han hade ett jävligt bra lag, rent ut sagt. Då vet jag att mitt försvarsspel funkar hyfsat liksom mot ett sånt här bra lag. Så att jag behöver bättre strikers, lite bättre mittfältare så jag kan få lite målchanser också. Men är ni sugna på det här spelet, länk finns här nere i beskrivningen, så ladda gärna ner det på din iPhone, Android eller på surfplattan eller whatever. Men nu ska jag bort och träffa Tarzan, vi ska kolla på kontor och jag ska hämta paket också. Så häng med. Hallå! Så där, då sitter vi i bilen på väg bort och ska kolla på ett kontor. Hur känner du för det? Det ska bli intressant faktiskt. Det ska bli kul. Det ska bli riktigt kul. Det är så här. The next level. Nästa steg i karriären. Det är att ha någon plats att vara på. Men det här stället vi ska till nu, det är en ganska bra bit för Tarzan att åka. Så att vi får kolla helt enkelt hur det ser ut. Om det verkligen känns rätt för han, så kanske han är beredd att åka. Okej, okay, då är vi framme på det som eventuellt skulle kunna bli vårt kontor. Och det är typ där uppe någonstans. Sen finns det något på den byggnaden. Vi får se helt enkelt vilket det är som vi kommer ta. Här har vi köket. Som man delar med andra hyresägare. Det är där JR kommer äta sin gröt på morgonen. Här har vi första rummet som är en potentiell vinnare. Vart går solen nu? Nice utsikt också. Vart oj, tavla också. Vet du det? Men är de två fördel, Mikael? Lyser de in? Eller du har ju ett par tjena. Du har ett par tjena. Ja, nu pratar vi inte om persienner, de ska lysa in. Ah, för att få bäst ljus när vi spelar in. Jag kan se mig själv sitta här. Så, jobba. Ja, just. Kommer det ut ljud i frågan? Ja, vi pratade ju lite om det förut. Man hör ju liksom att det är, att det pratas eller att man är i sitt rum så att säga. Ja, Den här är ju stor alltså. Ja, fint. Just det. Ja men sådär, då har vi varit på en liten rundtur och kollat på lite olika alternativ. Och den jag fastnade för mest var väl egentligen den första vi kollade på. Ja, den var god. Och den andra, nej, den stora var ju jävligt nice. Men det var lite högre pris på den. Så att ja, det blir fundera lite grann. Så då har vi skickat hem Tarzan tänkte jag säga. Han drog iväg nu, skulle hjälpa sin lillebror med någonting. Men vi var borta och kollade på kontoret. Det såg riktigt, riktigt nice ut. Det enda problemet är att det är väldigt lång väg för Tarzan att åka. Det är typ en 20 minuter bilfärd dit och 20 minuter hem. Så att han behöver tänka lite på det. För mig ligger det väldigt nära, så att för mig känns det jävligt bra. Men vi får se vad det är. Jag ska bort och hämta ett paket nu och se vad vi har fått helt enkelt i det. Sådär, då har vi varit borta och kollat på kontoret. Jag vet inte vad ni tyckte, kommentera gärna nedanför vad ni tyckte. Jag gillade det sjukt mycket. Nu ska jag bara prata ihop mig lite grann med Tarzan. För att hyran var inte alls så farlig som vi hade tänkt oss. Det var faktiskt en ganska schysst hyra till det spacet vi fick. För att man får alltså ett kontor med kök och toalett och gymmet är väldigt nära och allt sånt där. Så att vi ska prata ihop oss lite så får vi se om vi tar kontoret helt enkelt. Det lär ni ju märka i nästa video. Men jag var på posten och har fått en sån här, ett paket från ett företag som faktiskt var snälla nog att skicka ut och liksom gratta mig för 100 000 prenumeranter. Så att jag kommer länka deras grejer också här nedanför i beskrivningen. Då har vi fått en sån här grej som man sätter på sin telefon här bak. Vilket är väldigt smidigt och bra när du ska typ, du kan hålla den i fingrarna.
och ta ett kort liksom. Eller om du vill kolla på en film så kan du liksom dra ut den och så lägga den på sidan, så kan du kolla på en film också, vilket är riktigt nice. De skickar med såna här hörlurar. Jag behöver hörlurar. Men lite så här coola, det är typ sån här gylf eller man ska säga. Den ser ut så där, så sätter man in den i datorn så blir det så här lite USB fläkt. Fan vad coola grejer de har. De har väldigt coola grejer får jag säga. Det här är alltså en sån här väska som du spänner runt kroppen som ser ut som en ölmage. Och så kan du lägga massa grejer i den här. Så den var ju fan cool. Så här, lite småäcklig men cool. Oj, så har vi fått en sån här challenge-spel. Coolt. Det här kanske är någonting jag kan göra med Tarzan. Kommentera nedanför om ni vill se mig och Tarzan köra den här lilla rackan. Wow, den här var cool. Det här är alltså ett skal till mobilen. Men det är också en inbyggd selfie stick så att man kan ta kort, och man har även fått med en sån här liten knapp som man trycker på så tar man kortet liksom. Så det är alltså ett skal och på baksidan ser det ut så här, men du kan då trycka på knappen på sidan och så dra ner och så blir det en selfie stick helt plötsligt som man kan ta kort med. Coola grejer alltså får jag säga, väldigt coola grejer. Jag tackar så hemskt mycket för presenterna. Tack för att ni tänkte på mig. Jag kommer länka deras grejer här nedanför i beskrivningen också, så kan ni spana in dem om det är någonting intressant helt enkelt. Men nu drar vi ut och får sista jobbet gjort liksom.